شالوم شالوم بيتسب إخبار أملاخ كميت أنيحكم شالوم قص فشاملين قص فريد ورمير لو مدما نزم عشت زهون نهي وقت على حبيرنا على كافلينا ويدوس كوي فتا ديالو تليفا دولت بدنا داغن لو من كافولك قال بأملاخ زأمانة أي حفرني دليل och dagens ord är ingen som tror på Gud står med skam. بإخبار زأمانة أي تحفرني Ingen som tror på Gud står där med skam. بإخبار زأمانة أي حفرني De som tror på Gud står inte där med skam. مزعج قدوس رومي أسرت خبجة تغصب أسرت حدا I Romarbrevet kapitel 10, vers 9 till vers 11. እትጽሑፍ ብኡ ዝኣምን ዘበለ ኣይሓፍርን ይብል እሞ ሰብ ብልቡ ኣሚኑ ይጸድቕ ብኣፉ ተኣሚኑ ይድሕን እዩ ስለዚ ብኣፍካ ኢየሱስ ጎይታ ምዃኑ እንተ ነገርካ ብልብኻ እውን ኣምላኽ ካብ ሞታት ከም ዘተንስኦ እንተ ኣመንካ ክትድሕን ኢኻ Det står, för om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda ska du bli frälst. Med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Skriften säger, ingen som tror på honom ska stå där med skam. ሪኢኹም ኣነ ንስኹምን ንኽንድሕን ብእግዚኣብሔር ምእማንና ኣይሓፈርና ድሒና ኢና Ser ni, när vi kom till Herren och vi bekände Herren Jesus, vi skämdes inte när vi tog emot honom. ንኽንጸድቕ ንዕኡ ምእማንና ኣይሓፈርና ጸዲቕና ኢና För att tro på honom och bli rättfärdiga, vi skämdes inte för det. ምኽንያቱ ንእግዚኣብሔር ዝኣምን ኩሉ ኣይሓፍርን እዩ Och det är för att ingen som tror på Gud står där med skam. እግዚአብሔር ኣብ ዝኣመንኩምዎ ነገር ኣይሕፍረኩምን እዩ I vart än ni tror på Herren kommer han inte göra så att ni skäms. ንዓኹምኩም ተኣሚንኩም ክትሓፍሩ ትኽእሉ ኢኹም Om man förlitar sig på en själv så kan man skämmas. ምክንያቱ ልዕሊ ዓቕምኩም ዝኾነ ጉዳይ ከጋጥመኩም ይኽእል እዩ För då kan ni möta saker som är över er. ንሰብ ተኣሚንኩም ክትሓፍሩ ትኽእሉ ኢኹም Om ni litar på människor ni kan skämmas. ምክንያቱ ጉዱብ ይሓይሉ ሰብ Kanske en människas styrka är begränsad. በቃ ንዝኣመንኩሞ ካልእ ነገር ካሕፍረኩም ይኽእል እዩ Vad ni än tror lita på annat kan göra så att ni skäms. ንእግዚኣብሔር ግን ኣብ ዝኣመናዮ ጉዳይ ኣያፍረናን እዩ Men vart än vi står när vi tror på Gud så gör han så att vi aldrig står där med skam eller skäms. ስለዚ ካልእ ኣማራፂታት ምርኣይ ንግደፉ Så låt oss sluta kolla och leta efter andra lösningar. ንዕኡ ጥራሕ ንእመኖ Låt oss lämnas förtrösta och lita på honom. ኣብ ኩሉ ነገር ንኣምላኽና ምንጭና ንግበሮ Låt oss göra honom grunden till allt det vi ሕያው litar på. ኣምላኽ ምስክረይ ንዕኡ ብኩሉ ነገራትና ክንኣምኖ ተጀሚርና ኣብ ኩሉ ነገራትና ኣያፍረናን እዩ Och Herren är en Gud som vittnar. I allt det vi lägger han först så kommer han göra att vi inte står där med skam. ምክንያቱ ዘመናት ኩሉ ንእግዚኣብሔር ዝኣመኑ ኣቦታት ኣለውና መጽሓፍ ቅዱስ ኩሎም ንኣምላኽ ኣሚኖም ግን ኣይሓፈሩ Och vi har många vittnesbörd i Herrens tjänare i Bibeln när vi läser. Alla som har trott på honom i alla sina livsvägar så har han gjort att de aldrig stått där med skam. በዓል ሙሴ ባሕር ንኽጨድድ ንኣምላኽ ኣሚኖሞ ባሕር ተጨዲዱ Mose när han förlitade på att Gud kunde dela havet och Gud gjorde det. በዓል ጴጥሮስ ንጎይታ ኣሚኖም ኣብ ማይ ረጊጾም Petrus litade på Herren och gick på vatten. ኩሎም ንዕኡ ዝኣመኑ በዓል ዳንኤል ንኣምላኽ ኣሚኖም ኣብ ኣፋናብስ ተደርቢዮም ኣይተጎልዑ Daniel litade på Gud och han blev kastad i lejon och han blev inte uppkäkad. በዓል ኖህ ንኣምላኽ ኣሚኖም ማያሂ መፂኡ ንኹሉ ከጥፍእ ከሎ ኣይጠፍኡን Noa litade på Gud när vattnet kom så drunknade han inte. በዓል ኣብርሃም ንኣምላኽ ኣሚኖም ናበይ ከም ዝወፁ ከይፈለጡ ወፂኦም ግን በዚሖም Abraham litade på Gud och när han gick ut han visste inte vart han skulle, men när han kom till platsen blomstrade han. ሃዋርያት ንኣምላኽ ኣሚኖም ንዓለም ኣነቓኒቖማ Apostlarna litade på Gud och de skakade om hela världen. ካብ ገፈፍቲ ዓሳ ናብ ገፈፍቲ ሰብ ተሳኪዑ Från att vara fiskare blev de till människofiskare. በዓል ሰሎሞን ንኣምላኽ ኣሚኖም ዝጠበቡ ሰባት ኮይኖም Salomon litade på Gud och han blev en av de visaste. ኣብ ኩሎም ወለዶታት ኬድኩም ንእግዚኣብሔር ዝኣመኑ ዘበሉ ታሪክ ሰሪሖም እዮም ሓሊፎም Så om ni kollar alla generationer som har tjänat Gud så ser ni att de har gjort under och verk. ኣምላኽ ኣይቀየረን እዩ Så Gud förändras inte. ኣነ እግዚኣብሔር ዘይልወጥ ኣምላኽ እዩ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ Ordet säger jag Gud som inte förändras. ትማልን ሎምን ንዘለኣለም ንሱ እዩ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ Det står igår, idag och framöver är han alltid detsamma. ኣይልወጥን እዩ Han förändras inte. ስለዚ ትማለ ኣሚኖሞ እንተደኣ ሓፊሮም Så om de litade på honom igår och de stod inte med skam. ሕጂ ድማ ናተይ ናትኩምን ጊዜ ክንኣምኖ ኢና ኣይንሓፍር ኢና Och idag är min och din tid och vi kommer tro på honom och vi kommer inte stå där med skam. ኣብ ኣገልግሎትኩም እመንዎ Lita på honom i er tjänst. ክትዓብን ክትፈሪን ኢኹም Att ni ska växa och ni ska blomstra och vara ኣብ många. ሓዳርኩም እመንዎ Lita på honom i er äktenskap. ሰላም ክበዝሐልኩም እዩ Att frid ska öka. ኣብ ደቅኹም እመንዎ Lita på honom i era barn. ከትዕወትሎም ኢኹም Att ni ska ha seger i deras liv. ኣብ ቢዝነስኩም እመንዎ Lita på honom i er business. ክትብልጽጉ ኢኹም
Att ni ska ha framgång. ንዕኡ ብዝኣመንኩም ሞ ስፍራ I alla områden där ni sätter han lita på honom ፍጹም ኣይተሓፍሩን ኢኹም så ska ni inte stå där med skam. ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.